utbildningsutskottets betänkande 28, skolans arbete med trygghet och studiero. Kammaren tar ställning till utskottets förslag punktvis. Punkt 1, lagförslaget. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels reservation 1 av Patrik Ressler med flera SD, dels reservation 2 av Fredrik Kristensson och Annika Hirvonen CMP. Bifalls utskottet, bifalls reservation 1, bifalls reservation 2. Jag finner att kammaren har bifallit utskottet, men Patrik Ressler begär votering. Kammaren ska då fastställa motförslag i huvudvoteringen. Antas det motförslag i huvudvoteringen reservation 1, reservation 2. Jag finner att kammaren har antagit reservation 1, men Annika Hirvonen begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Röstar ja för reservation 1 av Patrik Ressler med flera SD som motförslag i huvudvoteringen om utbildningsutskottets betänkande 28.1. Röstar nej för reservation 2 av Fredrik Kristensson och Annika Hirvonen CMP som motförslag i huvudvoteringen. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för reservation 1, nej för reservation 2. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 49 av 40, nej 209 avstår. Kammaren har antagit reservation 1 som motförslag i huvudvoteringen. Fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för bifall till utskottets förslag i punkt 1. Rösta nej för bifall till reservation 1 av Patrik Ressler med flera SD. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 1. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 208, ja 50, nej 40 avstår. Kammaren har bifallit utskottets förslag till beslut. Punkt 2, ordningsregler. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 3 av Patrik Ressler med flera SD. Bifalls utskottet, bifalls reservation 3. Jag finner att kammaren har bifallit utskottet, men Stefan Plath begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för bifall till utskottets förslag i punkt 2. Rösta nej för bifall till reservation 3 av Patrik Ressler med flera SD. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 3. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 248, ja 50, nej. Kammaren har bifallit utskottets förslag till beslut. Punkt 5. Konsekvenstrappor. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 6 av Fredrik Malm med flera, KDL. Bifalls utskottet, bifalls reservation 6. Jag finner att kammaren har bifallit utskottet, men Roger Haddad begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för bifall till utskottets förslag i punkt 5. Rösta nej för bifall till reservation 6 av Fredrik Malm med flera, KDL. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 6. Voteringen avslutad. Svaret är ja. 263, ja 35, nej. Kammaren har bifallit utskottets förslag till beslut. Punkt 7. Evidensbaserat arbete. Här har yrkats bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 9 av Gunilla Svantorp med flera, S, C, V, MP. Bifalls utskottet, bifalls reservation 9. Jag finner att kammaren har bifallit utskottet, men Daniel Riasat begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för bifall till utskottets förslag i punkt 7. Rösta nej för bifall till reservation 9 av Gunilla Svantorp med flera, S, C, V, MP. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 9. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 147 ja, 151 nej. Kammaren har bifallit reservation 9. Punkt 8. Behovet av en kartläggning av brottsligheten i skolan. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 10 av Gunilla Svantorp med flera, S, C, V, MP. Bifalls utskottet, bifalls reservation 10. Jag finner att kammaren har bifallit utskottet, men Daniel Riasat begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för bifall till utskottets förslag i punkt 8. Rösta nej för bifall till reservation 10 av Gunilla Svantorp med flera, S, C, V, MP. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 10. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 147 ja, 150 nej. Kammaren har bifallit reservation 10. Punkt 11. Möjligheten att tillfälligt omplacera elever. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 14 av Gunilla Svantorp med flera, S, C, V, MP. Bifalls utskottet, bifalls reservation 14. Jag finner att kammaren har bifallit utskottet, men Annika Hirvonen begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för bifall till utskottets förslag i punkt 11. Rösta nej för bifall till reservation 14 av Gunilla Svantorp med flera, S, C, V, MP. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 14. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 147 ja, 151 nej. Kammaren har bifallit reservation 14.
Punkt 14. Utredning med uppdrag att göra det lättare att stänga av eller omplacera elever. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 17 av Fredrik Malm med flera, SDKDL. Bifalls utskottet, bifalls reservation 17. Finner att kammaren har bifallit till utskottet, men Patrik Resslow begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för bifall till utskottets förslag i punkt 14. Rösta nej för bifall till reservation 17 av Fredrik Malm med flera, SDKDL. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 17. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 214 ja, 84 nej. Kammaren har bifallit utskottets förslag till beslut. Punkt 16. Övriga frågor. Här yrkas bifall dels till utskottets förslag till beslut, dels till reservation 19 av Lars Hjälmered med flera, MSD. Bifalls utskottet, bifalls reservation 19. Jag finner att kammaren har bifallit utskottet, men Josefin Malmqvist begär votering. Fastställande av voteringsproposition. Rösta ja för bifall till utskottets förslag i punkt 16. Rösta nej för bifall till reservation 19 av Lars Hjälmered med flera, MSD. Godkänns voteringspropositionen? Svaret är ja. Klart för votering. Ja för utskottet, nej för reservation 19. Är voteringen avslutad? Svaret är ja. 166 ja, 111 nej, 21 avstår. Kammaren har bifallit utskottets förslag till beslut. I övriga punkter har endast yrkats bifall till utskottets förslag till beslut. Bifalls detta? Svaret är ja.